3.05 imate et b, 3.08 imate et a röd, och 3.09 imate et a gul. Bestäm utan räknare vilket bråk är störst, en femtedel eller en sjättedel. Kan göra så här, ska jag skriva en sjättedel, och nej, en femtedel ska det vara först. Eller en sjättedel. Ett grundläggande begrepp är att om täljaren är lika, som vi ser här, och nämnaren är mindre, då är det större. Så den här är en femtedel är större än en sjättedel. Därför den här är större än 6. Så länge de har samma täljaren. Man kan visa också här, som ni ser här, så har jag delat i 6, så, en figur, har jag delat upp i 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 innebär att jag kan lite där, 1, 2, 3, 4, ja, det är inte exakt, men man kan se att en femtedel är större än en sjättedel i alla fall.